Dexters laboratorium. Didis rival. Dansskola. Ja, din tur, Didi. Ha! Ja, visst ja. Får jag presentera er för er nya klasskamrat, fröken Olga Astranominov. Snälla fröken, kalla mig Lavava. Eftersom ni troligen väljer mig till solonumret så sparar vi tid om jag får börja. Oh. Varsågod, Lala Vava. Tillsammans flickor, att jag har bestämt att solonumret ska bli en duett. Va? Dexter! Dexter! Dexter, vad bra att du är här! Jag behöver din hjälp. Det är en ny flicka på dansen som tror att hon är bättre än jag. Men jag vill vara den stora stjärnan, så jag tänkte att du kunde... Använd din forskning och hjälp med att slå BG-pel. Jag måste vinna, Dexter, annars... Tvingas jag slå dig gul och blå? För jag vill inte göra bort mig för klassen! Snälla, snälla! Snälla, slå mig inte. Jag ska göra det. Men du måste hålla din del av avtalet, så sköter jag resten. Åh, tack så mycket, Dexter! Ballettuppvisning ikväll. We'll be right back.
min dotter i den lila dansdräkten. Åh, det är min dotter i den rosa dansdräkten. Dockvännernas show. Hej dockvännen Clem. Hej dockvännen Mitch. Kan du gissa vilket som är mitt favoritfrimärke? Nej, det kan jag inte. Jo, ett treskilling bonko. Städpsykos. Jag vill gärna börja städa. Handskar? Nej. Har någon sett mammas handskar? Vad säger du, lilla flickan? Har du sett mammas handskar? Nej. Men du då, lilla pojken? Har du sett damens handskar? Nej, jag har inte sett några. Men du då? Har du sett några handskar? Nej. Om någon ser några handskar här omkring så tala om det för mig. Det är inte lustigt. Älskling, du gör alldeles för mycket här hemma. Idag är det din tur att slappna av. Kom nu, unga. Låt din mamma njuta av sin frukost. Thank you.
kvar handskarna. Jag vill städa huset. Kom nu och sätt dig och slappna av lite. Kan jag inte bara få städa lite grann? Nej, var inte fånig, älskling. Låt mig ta de här åt dig. Sådär, jag visste inte bättre nu. Hjälp! Självklart känns det bättre nu. Nu ska du inte röra en fena. Kom nu, Dexter. Hej då, mamma! Tack så mycket, älskling. Efter en lång dag i labbet behöver ett pojkgeni slappna av. Ge varsin glassforskningscheck till allihopa! Dexters salong. Ett spel för ett spel. Öppnar upp min fönster och jag andar solen in.
bra. Succé! Jordnötssmör och sylt. Helt utsökt. Hej Dexter! Det regnar så vi kan väl spela? Men snälla. Okej, syster. Kom igen, lyckoskälla. Ja! Oh! Du förlorar. Och det är därför du alltid vinner. Dexter, jag kan slå dig i alla spel. När som helst, var som helst. Alla spel, när som helst, var som helst, va? Okej, Didi. Spelet väljer jag. Platsen, labbet. Tiden, nu! Minuter senare. Välkommen till Dexatoriet! Den ultimata spelarenan! Så när får jag börja slå dig? Jag kommer att börja slå dig redan i första spelet. Svultna, svultna noshörningar. I det här spelet styr vi varsitt noshörningshuvud. Målet är att äta flest bollar från spelfältet. Den som först slukar flest bollar vinner. Så, må det bästa pojkgeniet vinna. Ja, hörja. Spel 1. Det här blir lika enkelt som variationsräkning. Spelet börjar. Utskjutning av bollar. Bli hungrig! Kom till pappa! En boll kvar. Du är min syrra. Va? Spel 2. Knepiga kroppar arena. I det här spelet ska varje spelare placera en viss kroppsdel på en viss punkt. Om man inte når till punkten så förlorar man. Ja, i så fall. Sätt igång! Den här vägen, syrran. Jag ska sätta igång den, syster. Inta startpositionerna! Beredd att förlora, stora tentis. Spelare 1. Vänster hand, rött. Korrekt. Åh, viktig Petter! Spelare 2, vänster knä, blått. Här får du! Korrekt. Spelare 1, höger fot, gult. Spelare 2, höger hand, grönt. Höger hand grönt. Spelare 2, vänster hand gult. Spelare 1, vänster öra blått. Korrekt. Spelare 2, höger fot blått. Höger fot rött. Vänster hand grönt. Höger hand gult. Vänster fot blått. Höger hand grönt. Vänster fot grönt. Höger fot rött. Vänster hand gult. Höger hand blått. Vänster fot grönt. Höger hand blått. Vänster hand gult. Vänster hand grönt. Höger hand blått. Höger läsa grönt. Vad sägs om det? Dator, logga in att Dexter har vunnit 2 spel. Spel 3. Båtar är kul. Ja, båtar är skoj. Speciellt slagskeppen. Jag behöver bara hitta dig på kartan och skjuta. Och med mitt hyporektangulium periskop borde det vara en enkel match. Så var är du? Nu har jag dig. Hej Dex, whoops, vad ska du? Ge dig upp nu. Tror du jag ska slå dig? Vad är det som låter? Det är bara en tidsfråga och sen är jag vinnare! Du missar! Va? Du missar, förlorare! Nej, jag kan inte förlora mot henne! Jo, där tog ditt vinnande slut! Ingenting får stoppa min vinnartur! Du nu ska du få allt! Skjut hela arsenalen! Hoppsa! Skjut, skjut! Träffa henne! Dexter vinner. Jag vann! Jag vann!
Jag är vinnaren! Dator, skriv in i loggen att idag har jag, Dexter, slagit min syster. Dexter, jag kan inte uppfylla din önskan. Va? Trots att du har vunnit tävlingen så har du förlorat ditt labb i processen. Din elakhet har lämnat dig utan labb, medan Didi med sin renhet är fri att leka i solen. Det här påminner mig om en rolig historia. Åh, tyst nu och ge mig smörgås! Kliv in på egen risk. Gå in genom den välvda dörren där omöjliga saker kan hända. Sånt som ingen tidigare har skådat. I Dexters laboratorium bor en pojke som är väldigt smart. Men Didi spränger hans experiment. Allt går i kras. Trots att han är klok går allt på